2339. Daniels månadslön höjs två gånger med samma procentsats. Lönen ökar då från 23 400 kronor till 25 800 kronor. Daniel vill beräkna den procentuella höjningen varje gång med hjälp av en ekvation. Vilken ekvation ska Daniel lösa? Hur stor var den procentuella höjningen varje gång? Ska vi kolla hur kan vi ta reda på den? Okej. Okay. Vi tittar på Anu då. Nej, den har gått. Den här så. Den har samlat. Så. A ser vi. Till exempel det gamla. Multiplicerar med förändringen, den första förändringen, det vet inte vi. Och den andra förändringen, det vet inte vi heller. Så kallar vi dem, de är exakta i alla fall, så det ska, kallar vi dem båda x då. Är lika med den nya lönen. Är 800. Och då kan man lösa den här med undergradsekvation då. Kan man lösa först, det är multiplikation, så kan man ta... Dividera den med 23 400. Så har vi x multiplicerar med x. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med den som är den här då. Om man tar den och den. Så har vi 258. Dividerat med 234. Så tar vi roten ur av den. Tar vi roten ur av den. Så har vi x. Är lika med, jag behöver min miniräknare. Roten ur den, shift är det. 258 dividerar med 234. Så får jag 1,05 då. Så det ska vara här. 1,05. Men kom ihåg att det här är förändringsfaktor bägge två. X är förändringsfaktor. För att få veta hur stor är det så har vi 1,05. Den har ökat minus det ursprungliga 100%. Det är 100%. Så får vi 0,05. Och det är samma sak som 5%. Så varje gång de ökar, ni kan väl, varje gång de ökar hans lön, Daniels månadslön, det är 5% då. Titta om det stämmer. Om vi tar 234. 234 multiplicerar med 1,05. Multiplicerar med 1,05. Hoppas att det är ungefär 257 som vi får. 0,9 där då. Den som vi får. Det är nästan lika som den där. Därför att om man tittar där uppe. Det finns också några siffror där. Det är därför det inte är exakt. Det är approximativt om man säger cirka 5% för fick han då.